Och nu mina damer och herrar är stunden kommen. Kärleken mellan Simon och Wilhelm i Young Royals har slagit ner som en bomb och världen kommer nog aldrig bli sig lik. Och nu sitter de här framför mig, skådespelarna som tagit världen med storm. välkomna Edvin Ryding och Omar Rydang! Hur är läget? Det är bara bra. Tack för att vi får vara här. Kan ni förstå hur hysteriskt det har varit i våra sociala medier? <laughs> vi ber om ursäkt för det. Hur Då undrar jag, hur hysteriskt är det inte i era oh. sociala medier? Nej, men Det är verkligen hysteriskt alltså. Oh. Det, är, det är riktigt roligt. Vad är hur största skillnaden från när serien släpps och från nu? Är det typ 800 Oj. 000 följare? Plus minus? Oh, men, oh, typ. oh, nästan. <laughs> <laughs> ja, nästan. Nåt sånt! Vem räknar? Alltså, Fan sjukt. Men det är väl alla meddelanden? Alltså... Ja, ja men verkligen respons liksom. Vad står det i meddelandena? Hur mycket Garris har ni i era DMs? Ja, det är... Alltså det är både Garris och... Det är både. <laughs> mycket boys. Hej Hans, vad gick det är... alltså. <laughs> lite där? Du, det är lite både och, mm. ska jag säga. Men hur har ni hanterat För Young Royals är en supersuccé. Hur har ni hanterat det? Har ni fått gå någon skola hur man ska hantera liksom, big fame? <laughs> Nej. Yeah. Ähm. Nej men Netflix har ju ändå förvarnat oss lite grann om hur stort det skulle kunna bli liksom. för att de har ju släppt andra serier Ja men vi reagerade ju också så. såhär, ja ah, tjena, kom ah, igen typ. Exakt. Jag tänkte alltid så här, jag bara ah, men om vi får samma hype som Snabba Cash så har vi tur. Mm. Typ. Ja, och, jävlar, och så sprang ni åtter runt Snabba Cash? <laughs> det känns ju som Min det. Dina ord är inte mina. Alltså, jag, mig rätt, jag älskar Snabba Cash och jag tycker det är en otrolig serie. Eh, men det här är ju på en annan nivå. Ja, kan ni gå ut på gatan i frågan. Ja, ja, herregud, ja, ja. ja alltså så här, i Sverige har folk ganska stor respekt för integritet tycker jag. Alltså folk... Mm tittar mest. Men vänta tills ni åker till Brasilien. Oh. Ah, då är det då. Fuck. <laughs> vi har liksom haft Brasilien i våra DM som bara “Will you translate the interview? Eh, det är liksom på den nivån. Men det ska sägas <laughs> alltså att eh, den här eller, intervjun kommer sen komma ut på Youtube. Det kommer mm. den. Eh, för er som inte då... Ja men då kanske vi lägger till eh, lite undertexter. Det som man hör hela tiden eh, när man pratar om Young Royals och speciellt mellan er två det är den här kemin kemifrågan. Hur är det att ni klaffar att det bara flyter på så bra mellan er på, på, på inte duken, men på tv. Nej, men alltså, allt, har ju kommit, allt har ju varit ganska naturligt för oss båda. Liksom. Vi har, ju, vi har ju jobbat med en bra intimitetskoordinator och bra eh, regissörer. Och hur var den biten? Interf jag har intervjuat och pratat lite med intimitets... Eller hur säger man? Natorer. Ja, precis. Ah. Hur, stegvis, hur gick ni igenom det? Därför att, att säga det är en grej, Man går igenom det fysiskt och hela den biten är en annan. Alltså, eh, oftast så hade liksom intimkoordinator och regissören pratat igenom scenen. Såhär, mm. Vad har de för gemensamma visioner? Eh, och sen så pratade, loopades liksom vi in i den diskussionen. Eh, och sen så på liksom själva inspelningsdagen, typ en halvtimme innan, inspelnings, eh, innan vi började filma den scenen, så började vi värma upp. Eh, och det kan vara typ så här, vår att hon gillar yoga såhär, så vi gjorde lite yogaövningar <laughs> typ. Såhär. Kom in i kroppen typ och sen så eh, började vi med eh, samtyckes... Äh, övningar typ. Mm, exakt. Vi kollar av, har vi samtycke för beröring mm. och det här som vi ska göra under scenen. Liksom. Hur gör man det? För Jag kan tänka mig att det kan bli lite ja, styltigt och konstigt. Om det inte görs på rätt sätt. Nej, men det är styltigt konstigt. Det är, verkligen det. det är just därför man behöver en intimitetskoordinator. Liksom. Men man börjar ju kolla igenom liksom. Man kollar ju igenom varandras kroppar, vart det är okej, okay, vart det känns bra just den dagen. Eh, för att hon har Sara brukar säga att liksom för varje dag så kan man må på lite olika sätt. Mm. Så ibland så kanske det är okej okay och ibland är det absolut inte okej okay, beroende på ditt mående den dagen. Typ. Så att man måste hela tiden kolla igenom. Liksom. Men det, det brukar vara typ så här. Är det okej okay att jag lägger min vänstra hand på din högra axel? Det är så det börjar, sen så liksom ja. blir det bara värre. Jag, ja, jag, jag vill fråga om mig, för det här är väldigt intressant. Jag vet är sen innan du har gjort musik, du har gjort melodifestivalen, du har ett otroligt klassiskt eh, viralt klipp från din mamma. Yes! Äntligen! Äntligen! Men det här är din revanche. Det här är i allas ansikte, vill jag bara säga. Men eh, det här är ju också din skådisdebut. Och det här är ett håll käften-sätt att göra en skådis. Eh, vad förväntade du dig när du sa okej okay, du fick det här jobbet, du ska spela den här rollen, du har liksom, så, accepterat det, du gillar det, du, för jag antar att du måste gilla jobbet om du ska göra det? Ja jag kämpade ju för att ens få jobbet Ja jag liksom. fattar, och de, shit vad rätt de valde vill jag bara säga Det finns en scen, jag, jag kollade igår, för att jag, jag har inte kollat på den innan så jag bara så började kolla igår eh, Och det finns en scen när du står och sjunger i kören ah. och du ler, ah. och det är väldigt väldigt vackert mm. Det är ett väldigt, väldigt fint moment, och för att du märker att han ler, och så ler du också så samtidigt, det var fint. men jag bara såhär, så, så liksom, så det här är en debut, Va, vad hade du för förväntningar när du, var, så här, när du började med det här kontra vart vi är nu? Ah uh, oh shit alltså, jag hade typ inga förväntningar, jag såg bara liksom ett ljus efter ett par, en tid av liksom bara inte mycket att göra, och liksom bara vinter, mörker, det var liksom så här, Så jag såg liksom ett ljus och det var liksom det som Fick mig att liksom verkligen bara slänga ut mig där Du eh. sa att du kämpade för att få rollen, ja. vad var det för kamp? Alltså jag kastade ju typ i en och en halv månad konstant alltså, Castings efter castings, alltså så här klädprovning och grejer liksom för, för karaktären innan jag ens fick rollen. Och Sen så fick vi göra en kameratestgrej på slottet. Mm. Mm. Eh, och vi filmade en hel dag. Jag Men när vi fått... säger slottet, då menar vi slottet. slottet Har ni fått liksom. träffa kungen? Nej, Nej, det har vi inte fått göra än. Tror ni kungen har sett det? Han måste ju ha sett det här. De säger det alltså? Hovet säger det. Nej. Rappa hovet. folket. Folket säger det. Jag men hoppas såhär, det säger. vi säger Jag har fått höra att såhär, jo, men det är klart, de har koll på allt jo, som rör kungen, familjen. Men jag tänker här, om du, ni får träffa kungen, ja. Ers Majestät, mm. Ers Majonnäs, Ers majonnäs. Uh, Vad säger ni till kungen? Uh, nu vänder vi på ett blad. <laughs> Yes, jag nej, kan jag få fråga, nej. det här virala klippet, virala klippet med, med Oma. vad va är det för något klipp som jag missat? Jag, det känns som jag vet men vet inte vad ni det här pratar är inte, om. Du, jag hade inte tagit upp det om det inte vore så att Young Royals var en mega succé uh, Och så illa är det inte. Det, det, alltså det, det, vet du vad Dyngberggalan är? Galan är? Ja, oh, just. Yes, yes. De la upp sig klipp, ofta ur kontext. Mm. Och han hade varit med i melodifestivalen och åkt ut. <laughs> och han förstod inte riktigt varför. Och han tänkte att det var fel på svenska folket. Just det, jag har hört det klippet, Det är nice ju! Det är också så. Det är det, spicy, du säger ifrån. <laughs> ja, men det, det, det är väldigt kul. Men folk America. blev ju riktigt alltså, riktigt för att man tyckte att man själv var bra. Du bara ska tycka att man är själv är, är bra. Skyrt, jag var vara alltså. jag hade kunnat, jag hade tänkt, jag har, förlåt, jag har åkt ut med melodifestivalen. Festivalen och tänkt, var, varför, vad är det för fel på folk? Ah. Och inte, var det för fel på, sen insåg jag att det att min låta sämst. Men, äh, äh, men det är helt rätt, helt rätt inställning äh, och det är väldigt kul. Äh. Men, men Edvin, kunde du då lära Omar hur man liksom axlar det här nya skådisjobbet? För du är ju superrutinerad. Du har spelat ja. sen du började skolan. Mm -hmm. Ja, typ. Um, alltså det, det är en grej som jag tycker att det är ganska fint i vår relation, för att vi, vi kan typ så här, komplettera varandra lite grann. För att Omar jag tror att du kanske finner lite trygghet i liksom, stöd från mig när det kommer till procent. Eh, Medan jag när det kommer till det här, blow-up, succé, fans internet. Fans som skriker-biten. Ja, den kan du lite bättre. Liksom. Du har ju några år av The foo fans ah, eh, som du har betat av. Ja, ah, där gick jag grundskolan. Liksom. Nu är det här, liksom Skolan, <skolan> ja, eller ja. No, High High ja. Tittar du tillbaka på, alltså, även fast jag kan ju tänka mig att du är ju säkert fortfarande är musikaktiv på det sättet. Men tittar du tillbaka, nu är det, okay, du har en succéserie som Young Royals. Tittar du tillbaka på musiken och FNO-tiderna och allt det där. och Tänker du så här, vad håller jag på med? Eller är du stolt över det? Nej, jag tänker inte tillbaka alls. Inte jag säga, överhuvudtaget? Utan jag tänker bara framåt. <laughs> okay. Men alltså, det är fina varit... tider, det är riktigt fina tider. Som grupp, det känns som att typ, ni, ni nådde en väldigt hög nivå. Så det kan ju vara svårt, att... inte svårt, men jag kan tänka mig att man jämför allting ja, med ja, grejer man verk... har gjort innan. Ja, verkligen. verkligen. Så Och är det ju. Vad, så här, för att I livet så kommer inte guld och gröna skogar utan lite skit. Mm, exakt. Vad är bajsmackorna i det här? Vad är liksom det värsta med den här raketsuccén som ni har? Oj, mm. är finns det det? Där ni är såhär, Har ni fått scrolltum för att det är så mycket DM? Så Nej att det liksom men man får lite, lite... dåligt alltså, samvete så... över skärmtiden alltså. Ja uh, okay. Ja uh, det, det är en kanske sämre grej att man har spenderat väldigt mycket tid på sin telefon. Men också typ att folk stalkar verkligen mm. upp allt som finns på en på nätet. Uh. Alltså varenda liten grej. Ja, så att det är fans han... som kontaktar din kusin? Typ. Ja men typ, ja. det skulle kunna hända men vi har också Nej, men, sett ja, på våra ja, flöden och grejer att ja. folk har tagit så här jättegamla bilder på som bara dyker upp nu. Jag kan få lite dåligt samvete också för att så här, som du säger att så här, alltså Vänner och så här får meddelanden. Liksom, mm. alltså, mitt ex fick ett meddelande. Typ, så här, kan inte du skicka, be honom skicka video? <laughs> en Jag bara, Förlåt. Visste, visste ni att, att, att den här serien skulle blåa? I, ibland kan man hålla på med en låt, man kan hålla på med en film, med serier, och man kan ha på känning att så här, ah, det här kommer vara medioker. Ja, men vi hade, vi, det, det är ändå Netflix, liksom, så vi tänkte att nånting kommer det ju bli men hur stort det skulle bli hade vi ingen aning om. Liksom. Nej, men som jag sa, jag hoppades på att vi skulle liksom komma upp på snabba cash, och ja. i alla fall nosa lite. Liksom. Ja men verkligen, då hade vi känt att ja, det är nice. De är en kemi. Mm -hmm. För är det nånting som ni har prisats för i den här serien så är det just kemin emellan er. Och det, det är ingenting som man kan trolla fram, tror jag. Det är nånting som man, så här, det måste man ha. Från, det, vi känner ju från mm. början så här att det fanns en connection där som kommer att translatea i tv-rutan sen. Alltså ja. ja. Vi klickade ju ganska bra för vår, vår första provfilmning. Eh, och liksom. Första provfilmningen provfilm, film, gick ju liksom bra. Ja. Och sen så var, för då har och, ni ändå testat mot andra. Ja, exakt. Och då Kände ni att det, det var inte samma sak med Nej. de andra när ni provade mot? Edvin var det den första jag körde mot och den enda prinsen jag körde mot. Den enda prinsen. Men mm. ja. ja, Men du körde, ju mot, jag några körde andra mot några andra Simons. Som inte var så bra, som inte höll måttet om man säger så. Men alltså, jag tänker, att gå hoppa in i karaktärer, jag är inte säker om en av er har släkter eller är kanske kungliga på något sätt. eller kungligheter. Mm. Hur kommer man in i själva rollen som kungligheter? Alltså... Kollade ni på någon så, här ja, eller? Alltså så här, Grejen med, med kungahuset är att det finns liksom Någonting bakom stängda dörrar som vi inte vet om. Mm. Liksom. Och så finns det en bild som är utåt till folket. Liksom. Och jag tog del av så mycket jag bara kunde av den bilden. Liksom. Um, men sen så har vi också försökt att så här, inte göra Wilhelm till bara en prins. utan en, person också. Liksom. Kanske men om det, för, person. Om, om det finns någon prins du har blivit inspirerad av? Är det Carl Philip, är det Harry? Är det, jag kommer inte på så många prinsar Är det kungen själv när han var kronprins och var på klubb? Jag vet inte. Man, det, är klart att så här, det är lite kul att tänka att så här, man kan hitta inspiration från alltihop. Liksom. Det är lite, jag tycker att det är lite så här, Madeleine också alltså, och kungen. Och så här. Det går att hitta lite överallt men det var inget specifikt riktigt. Um. Vad tror ni det är som har gjort att eh, kärleken mellan William och Simon berör så många? Eh, nej men alltså jag tror ju, Det är inte så ofta man ser två huvudroller eh, göra en sån här typ av kärlek. Liksom. Och särskilt inte ja men, homosexuell kärlek. Och Jag tror att det är det som väldigt många människor ser och känner sig... Liksom, sedda typ, när mm. de ser Simon och Wilhelm. För att det finns ju säkert hur många som helst som, som vill ha, ha det så, eller liksom vill leva sitt liv så som de vill leva det. det I liksom, vissa länder och vissa ställen på jorden är det fortfarande väldigt svårt. Liksom. Så jag mm. tror att det är därför folk verkligen hyper upp det här, för att det är en väldigt viktig grej att visa upp. Liksom. Det var väl så också att det här, den här film serien uppmärksammades också mycket i länder där homosexualitet är mm. mer tabu. Ja. Mm. Eller olagligt. Eller alltså. olagligt. Det, att det existerar ens är så jävla <laughs> sjukt. Visst är det så att ni märker ett stort gensvar från folk som kommer från till exempel katolska länder? Ja, det är nästan en av de saker som känns mest storslaget, att vi ligger topp tio i länder där homosexualitet och bisexualitet är ett brott. Hbtq Ja, och sen folk som... Ja, Det vet vi väl vilka länder det är. Liksom. Men och sen också folk från, från de här länderna som skriver och bara “det här gav mig mod att komma ut till mina föräldrar”. Yeah. Liksom. Jag skulle vilja stanna lite i reaktionerna igen. Mm. För att ni har blivit så liksom, avbildade, tecknade. DM-inkorgen är överfull. Edvin, du har berättat att du har fått lite tips från här om hur man ska handskas med det här. Mm. I och med att du har ju erfarenhet av en del fans. Eh, vad är det för tips? Hur ska man handskas? Ja, <laughs> uh, alltså, Jag har väl inte sagt konkreta nej, inte tips. Nej, inte så mycket. Sagt. Kanske mest typ bara råd att såhär, det är okej okay att säga nej till folk. Typ, mm, det uh, är så. typ sånt. Ja. Uh, uh, liksom, vilket har varit ganska användbart ändå. Va, uh, vad är det mest intressanta förslaget eller ja, DM-et ni har fått? Det var en som skrev och bad mig vara med i en porrfilm. Fast jag var, det var bara jag som skulle synas. Mm. Oh, Okej. Okay. <laughs> Va, oh, oh, var det och här då? en soloscen då? Jag eller vet vad inte riktigt vad grejen var. Det var bara, “Can you do a porno with me? But you’ll oh be the only God. one visible.” till. Men nu när serien är ute, har ni, är det mycket andra roller som dyker upp? eller är det en sån där, Jag vet inte hur det här funkar, men det känns som när man är med i en succéserie som Young Royals. Det borde vara lite att man kan inte välja och vraka vilken roll eller vad man vill göra här efter uh, Ja, alltså både jag och Edvin har väl kasat lite grann till nya grejer efteråt. Uh, men det är absolut ingenting som är klart, i alla fall inte för min del. Mm. Men, det, sv det svåra är ju också ju i, i ett sånt här läge är ju att välja liksom, rätt. Alltså, om, det kommer, om det kommer massa grejer, då vill du välja det som är... Liksom, de, Framförallt det som känns bra. Ah, exactly. liksom. kan, man, kan man också typ testa sig fram? Det? För det känns som när man har varit med på nåt som är succé. Går det att vara såhär, jag kommer testa den här rollen i den här konstiga serien, konstiga filmen och, och inte veta om det kommer vara lika bra eller sämre än det man har gjort innan? Ja, alltså så här, läser du manus och du, det här brukar alltid jag tänka. Bara så här, alltså, eller så här, jag lyssnade på um, Eh, Josef Fares eh, pratade om det här och han sa att såhär, du kan inte tänka med hjärnan, du måste tänka med hjärtat. Liksom. Mm. Mm. läs du ett manus och du tycker om det, gör det. Mm. Men för jag, jag, jag är lite nyfiken på vad... Eh, liksom, vilka delar av era karaktärer känner ni igen er i? Hur, hur lika är ni dem? Eh, jag, känner, jag, jag känner mig lite lik Simon när det kommer till såhär, skolan och umgänge, typ Äh, lite det här äh, utanför-killen typ. Äh, och sen att han sjunger också såklart. Hur, men hur var det för dig att växa upp och vara killen som var lite utanför? Ja, det var ju jobbigt liksom, oftast. Äh, särskilt när jag var mycket yngre. Alltså i, liksom, från fyran till sexan, där någonstans i grundskolan. Då var det jävligt jobbigt. Men sen så bytte jag skola sen så blev det bättre. Liksom. Men, äh, så jag kan verkligen känna, mig, alltså, känna igen mig i det. Mm. Faktiskt. Improvisationsmässigt då? Därför jag vet att jag bara slänger ut frågor men ja, jag måste ställa dem innan ni går. Men improvisationsmässigt, vad, hur mycket av scenerna var ni, alltså, jag kan tänka mig allting är manusbaserat men fanns det något läge där man var så såhär, låt okay, mig testa att säga någonting annat eller göra, testa någonting nytt? Jag ganska ofta faktiskt. Ja. Vi, vi, är ofta. vi jobbade med, vi hade dels så här sessioner så här sessions innan inspelningen med en, en professor på STDH okay. som heter Matthew Allen. Exactly. Shout out. <laughs> uh, som Vi pratade om så här, intuition och mm. att använda det. Och Sen så typ bara slängde vi in det vart vi kunde. Liksom. Så här, det, du som bara sett ett avsnitt, you got a lot ahead of, of you. Alltså. <laughs> <laughs> uh, vad det? Och det är en del som är liksom helt improviserat. Och hur jag, alltså improvisationsmässigt, hur, vad är det för något man ska tänka på? För Jag tänker på Will Ferrell. Han, mm. Komiker, han, det känns som han gör mycket så här i, det, i stundens hetta. Han kanske kommer på, han drar på med grejer. Va, vad, gör, vad gör ni för något som känns okay, men jag vågar ta det här steget så ingen blir supermed mig för jag går ifrån manuset. Det känns till exempel som första i, om det är första avsnitt eller andra avsnitt när jag är på festen mm. och så äh, håller äh, Uh, en hand framför ansiktet. Mm. Det känns som någonting som, skulle, som blir väldigt, väldigt... Det blir nästan starkare mm. än om ni hade kysst varandra. Där. Mm. Mm. Är det en sån sak som är improviserad? Den scenen är väl helt improviserad, tror jag? Uh, ja, vi improviserade ganska uh. mycket just i den scenen. Uh, men just den där handen, var det... Jag kommer inte ihåg om den så den var man, kanske, så. Den, det är så normalt. Den kanske... Jo, så att man, du skulle uh, liksom, så. Så att det, var, ja, men det var, alltså hela den scenen är basically improviserad. Men, jag typ jag nej, inte, det handlar ju om att så här, lita på, på vår regissör. Alltså, om uh. hon, Vet vad hon tänker, liksom bara såhär, William är arg här typ. Ja. Och bara, mm. så här, bara gå loss. Typ. Vi, vi har fått jättemycket sms här eh, in i vår inkorg gällande den här intervjun vi pratade om innan. Eh, det var några som frågade, för de har inte hört det. Får jag spela upp det? Du får säga nej. Vilken, vilken vadå, äh, videon? Oh my god. Du får ja, säga kär, nej. Du, kär, du, kär, Är du säker? Ja! Eller? eller? Okej, okay, vi, ja, vi, vi, vi behöver inte köra hela. Ja, Kör bara lite, aga, grann, aga. lite grann, lite grann. <laughs> Okej, okay, är du med nu? Det här är internethistoria mina damer och herrar. Varför tror du att du inte gick vidare? Men många spekulerar och försöker liksom hitta eh, svaren till det här. Och det jag hör mest det är väl antingen att eh, min låt kanske... Folk kanske inte var redo för den här typen av eh, sound och låt. Jag kanske stack ut för mycket. Det kanske var för mycket i just Mello, har jag hört. Jag tror kände det här är kanske bara jag kände inte. Såhär, men fan Det här var nästan lite för bra har jag hört. E -ha! Det är en rimlig reaktion. För bra är exakt vad du är. Ja, Och nu jag har med. du fått igen på allihop. Det är så <laughs> PS3. Vi glömde fråga dig, Edvin. vad känner du igen dig i karaktären Wilhelm? Äh, prins Wilhelm. Prins Wilhelm. Alltså, Prinsbiten kan jag inte relatera så mycket till. Äh, men han är ju ungdom liksom i dagens Sverige. Eh, och Det är vi nog ganska många som kan relatera till. Eh, sen så har jag, liksom... Alltså när jag liksom kartlade vad heter det, um, Wilhelms karaktär såhär, så smyghämtade så jag såhär, smighämtade lite såhär, inspiration från, från vänner och familj. typ, Eller kanske inte så mycket familj, men vänner. Eh, så Små beteenden och sånt där. Eh, som jag inte riktigt har berättat för dem att jag har gjort. Men, eh, så sånt kan jag liksom relatera, det känner jag igen mig i. Liksom. För, serien utspelar ju sig i liksom en extrem överklassmiljö på en internatskola. Mm. Har elever som går på här internatskolor hört av sig, tycker de att de är liksom väl representerade i den här enorma hierarkin som finns? De här liksom finns det här maevern? på riktigt? Liksom? Alltså det är ju lite inspirerat från... Eh, vi, har ju, lite... Såhär, vi har två internatskolor i Sverige, det är Lundsberg och Sigtuna. Ja. Ehm, och ja, vi har hämtat inspiration från båda liksom. Ja. Har ni varit där? på nej nej, nej, nej. Någon måste ha varit där och hämtat ja. lite inspiration. Ja, ja, ja det har ja, de. Ha de. <laughs> Undrar hur de känner, alltså om det är såhär Tänk om de inte alls är, det är ju väldigt så, jag tänker på den scenen i klassrummet när de pratar om så här, mm. eh, bidragstagare och eh, avdrag och du säger ifrån. Mm. Eh, och Maria det är också en otro, jag önskar jag var där så jag också kunde säga säga. Har man hört någonting från folk som liksom kommer från det ni skådespelar? Att så här, det här är fel, rätt typ eller fel alltså. så här. Ja, må, det här, Vänta, nu kommer jag på en sak. Jag fick ett mail från en holländsk baron. <laughs> Det är, riktigt, det, där, det är en så jävla fet mening att kunna säga. Jag fick ett mail av en holländsk ja. Men Han sa så, han bara 'young royals handlar om mig' typ. Han bara, jag är, jag är liksom någon form av adel, såhär. jag har behövt dölja min homosexualitet på grund av det. Eh, och såhär, ba, det kändes så starkt typ och jag bara <laughs> mäktigt, alltså, tänk jag att, att, att ni liksom reppar en holländsk baron. baron. Det är, det är, det är. Att här, alla får rep bli representerade någon gång. <laughs> ja, uh, jag har en fråga som är liksom något av en konspiration. Uh, okay. och det, är att, uh, det är några på här som tror att de har ett skop. Det, uh, det finns en scen när ni liksom successivt börjar hålla på men innan det så frågar Wilhelm uh, om uh, fiskar som finns i ett akvarium. Mm. Och då undrar vi om de här fiskarna är döpta efter bandmedlemmarna i The Foo, eller The FNO. Ja! ja! Är det sant? Ja! Kaxigt. Breaking det är, news. Min idé, vill bara det är Edvins idé. Ja, idé från början. Vi satt, alltså, precis innan vi spelade in den scenen så stod vi i den där lilla korridoren in i det där rummet och bara, ja ah, fan eh, regissören bara, ah, du måste döpa dina fiskar, jag kom på tre namn. Jag bara, nej men du måste ju, du måste ju säga Felix, Oscar och Ogge. Jag bara, nej men det kan jag inte göra. De kommer inte tycka om det så de kommer bara klippa om det där. Han bara, nej, nej, nej gör det bara. Säg, gör det något som är likt, typ. Ja, och sen så bara <laughs> körde vi och så bara blev det som Ja, det för blev. namnen kommer ju också väldigt långsamt. Det är lite så, eh, mm. oh, <laughs> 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 jag, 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 jag undrar, i, i väg vem är era liksom så här förebilder och liksom så här inspirationer? Alltså jag har ganska många. Nu på senaste tid så har jag liksom upptäckt Alldeles för sent tyvärr. Chadwick Boseman som spelar Black Panther. Oh, mm. Kraftfull skådis. Mm. Väldigt kraftfull. Mycket med ansiktsminnen och ah, blicken. Ah. Fantastiskt. Och bara sättet han ser på konsten. Liksom. Um, han inspirerar mig ganska mycket. Jag har inte en som jag kan säga. Uh, men jag inspireras väldigt mycket av liksom, film generellt. Och Eftersom att jag också är ny in i det här så har jag liksom börjat lära mig att se hur allt fungerar bakom. Liksom. De färdigklippta scenerna typ, på något sätt. Mm. Så jag har verkligen lärt mig väldigt mycket utifrån det jag har gjort nu med Young Royals och liksom hur det verkligen fungerar. Typ. Vad man ska tänka på, hur man gör allting och liksom, allt sånt där. Jag, jag vill också bara så här ge er en enorm Eloge för att, att spela in film, mina damer och herrar, är så mycket svårare än vad det ser ut. Ja, det är det långa är det. dagar och det är så här, jag är död efter en dag musikvideoinspelning. Eller jag har gjort någon så cameo två dagars inspelning. Jag vill dö! Mm. Jag hade aldrig klarat att göra en hel lång film det måste, och För dig som gör det här för första gången, var det så som du förväntade dig? Eller var det hundra gånger värre? Mycket väntan? Mm. Ja, mycket väntan. Men det, det, hade jag varit, det var jag förberedd på. Men det var, det var mycket större än vad jag hade förväntat mig. Det var nog det. Jag visste inte hur, mycket, hur stor produktion det typ var. Mm. Jag fattade inte vad, hur många människor som skulle vara inblandade. Och sen när jag kommer dit första dagen så är det liksom jättemycket människor. Hur de stoppar in mikrofonen under kläderna och hur de liksom gömmer allting. Mm. Och allt sånt där Allt sånt där mm. var liksom helt mm. såhär, något jag inte hade förberett mig på. Är det, var det mer stort och hysteriskt än antalet DMs i era inkorgar? För mig var det nog fetare att faktiskt liksom uppleva inspelning. tror jag. Ett, två, tre. Vi, vi älskar er. er. Vackert. Vos queremos? Uh, vi älskar dere. <laughs> Miracas med teite. <laughs> du gick in för det där. Det var bra. Sas agapame. Oj. Nos amamos yes. Wir leben euch. <laughs> no, nej vänta, åh gud. Nouveux amour. Åh! Eller? Kanske? Ja. Vänta. Sacré bleu. Zizi, zevi, Tolingi, yo. <laughs> <laughs> Nohi, bakom. Edvin, du säljer skiten no här med den här basrösten. Alltså. Allting låter jättebra faktiskt. <laughs> Mivas, jubim. <laughs> Bedstafar. Det är ju fan inte vi älskar er på danska! Äh, inte det. det är Beste väl far. farfar, far. Det är någon som har lurat er, ni, <laughs> ni har sagt dra åt helvete på oss. vrål. Okay, okay, okay. <laughs> vi fortsätter. Ashege inte. Ashege tam. Volunte. Vi amiamo. Varför får alla lätta, Jag får liksom <laughs> alla jättejobba. Vi <laughs> älskar elskum ikur. We love you. We love you guys. Yeah. Mycket bra. My